Nu ska vi byta ämne och bege oss till USA. Det är 72 dagar kvar till själva valdagen i det amerikanska presidentvalet. Och det här har ju beskrivits som ett historiskt vägval där framtiden för demokratin i USA står på spel. Och båda kandidater har nu formellt accepterat att bli sina partiers presidentkandidater. 5 november händer det alltså, men det är en lång kampanj som ligger framför Donald Trump och Kamala Harris. Hur ska strategerna sköta den? Och nu har vi tagit hit ett proffs, Per Schlingmann. Välkommen hit. God morgon. Ja, du är för detta strateg inom Moderaterna. Nu jobbar du och fortfarande med de här frågorna, kan man ju säga. Lite olika att jobba i Sverige och USA kanske. Ja, men du har studerat det här noga och nu har vi sett en vecka där Demokraterna har det varit fokus på. De har haft sitt konvent. Mm. Ska vi börja i den änden? Mm. Vad säger du om kärnan i den strategi som de har valt när det gäller vilka värdeord de väljer att lyfta fram till exempel? Jag tycker det är väldigt intressant. De pratar väldigt mycket om frihet. De är väldigt mycket hopp, väldigt mycket optimism, ganska likt exempelvis Obama. Men man kan se också tydligt, tänker jag, att Harris är inne i en liten smekmånad. Och vad hon försöker göra, tror jag, är att dra ut den här smekmånaden så länge som möjligt. Därför att till slut måste hon ju också möta skarpa frågor om hög inflation, illegal invandring och den typen av frågor som är viktiga för många amerikaner. Mm. Ändå, hon inledde sitt tal med att okej, let's get to business. Nu måste vi börja jobba. De är ju medvetna om att den här viloperioden så att säga har en ände. Ja, men absolut. Och det märks inte minst i Michelle Obamas tal som jag nästan kände så här. Det var ett partisekreterartal. För hon var verkligen noga med att alla måste jobba. Det kommer bli tufft. Det är liksom en lång resa framför. Mm. Ska vi börja med att lyssna på en liten bit ur Harris tal, hennes första då på ett demokratiskt konvent. And with this election, our nation with this election has a precious, fleeting opportunity to move past the bitterness, cynicism, and divisive battles of the past, a chance to chart a new way forward. Jag ska säga, det var inte hennes första på ett demokratiskt konvent, men som presidentkandidat, ska jag förtydliga. Ja, det är också den här positivismen som man då försöker erövra. Men historiskt, hur framgångsrikt har det varit att kampanja på glädje? Ja, men jag tror mer man ska se det här som en fond. Lite grann så här, Harris får appellera ut till liksom människors hopp, medan Trump är mycket mer till rädslor. Så jag tror att det här är lite grann fonden. Men jag tror att det som är avgörande för Harris, det blir det här. Alltså, kan hon se till att också få ett förtroende när det gäller ekonomi, inflation, brottslighet, liksom illegala flyktingar? Mm. Så jag tror att det kan vara så att strategin är den här, liksom, att först skapa en bild av henne. Hon är inte helt känd för amerikanska folket, inte på samma sätt som Trump. Så att jag tror att det här kommer inte räcka, men det är en väldigt bra utgångspunkt. Det är också så att det här skapar ett engagemang hos demokrater. Att engagera sig, få välja att registrera sig och så vidare. Du talar om att skapa en bild av en kandidat. Mm. Man brukar väl säga att om man till exempel skulle få välja mellan Donald Trump som är en namngiven kandidat och en demokrat utan namn, så väljer man demokraten för man vet inte vem det är. Utan man kan liksom, eller tvärtom också, då, så att säga, Kamala Harris och en random republikan. Men alltså, det här finns ju en chans också för Donald Trump att fylla bilden av Kamala Harris. Hur väl lyckas han med det? Det är ju det som inte han riktigt lyckas med än i alla fall. Det är liksom, någon har sagt så här att han kastar liksom kokt spaghetti på väggen och testar massa olika sätt och anklagar henne, pratar med hennes bakgrund och så där. Men den här spagettin faller ner hela tiden. Så det är väl lite grann så att han är väl lite i ett läge efter att Biden hoppade av. Han har inte riktigt hittat den här nya konfliktlinjen. Plötsligt är det liksom en 78-årig Trump mot en 59-årig Harris. Och det är något helt annat än vad man utgick ifrån. Jag tror att alla strateger som jobbar med Trump är frustrerade. Därför att skulle han prata sakfrågor, hur mycket priserna har ökat under liksom Harris och Bidens tid, liksom illegal invandring, brottslighet, då skulle han nog stärka sina kort. Därför att det är en av hans styrkor. Ja, vi kan lyssna på hur han uttryckte sig på ett valmöte i Pennsylvania för 6 dagar sedan. This woman is nuts. Look, people say be nice. Have you heard her laugh? That is the laugh of a crazy person. That is the laugh of a crazy. It's the laugh of a lunatic. Have you heard it? You know, they prohibited her. They prohibited her for laughing. I've been waiting for her to laugh, because as soon as she laughs, the election's over.
Det är ju någon som ändå sitter och skriver tal som ligger i prompten åt kan Donald Trump. Kan vara så. Ibland, ja, det är lite oklart det där. Det var ju när han skulle tala på deras egna konvent så var det så att då hade han ju ett förberett tal som var ju väldigt mycket det inkluderande, nästan som Harris pratade. Men så la han på en timmes egna spekulationer. Så jag är lite oklar faktiskt om det är så att han har fullt ut prompter när han säger de här värsta sakerna. Men det spelar egentligen ingen roll. Det intressanta tycker jag är att några saker. Dels finns det en väldigt stark misstro mot liksom etablissemang medier. Och det andra är ju att trots att vi kan tycka att han är väldigt galen och utflugen och så här, men det skapar någon typ av autenticitet. Att han är den han är. Jag tänker så här, svårigheten med den här retoriken är ju att vinna de som inte har bestämt sig. Är man liksom kärnan, är liksom hardcore republikan, så kan man säkert attraheras av det här. Och det finns väldigt mycket liksom hat och misstro och sådär. Men ska man förflytta väljare så tror jag att det här är en svår strategi. Och jag tror att de republikanska strategerna, om man lyssnar på dem, så är deras syn det att det här är inte rätt väg att gå. Utan rätt väg vore att prata om sakfrågor, ekonomi, det handlar liksom starkare. Ja, hur tror du de resonerar på Trumps liksom kontor just nu också för att få honom att hålla sig lite mer till det överenskomna? Ja, nej, men det är nog svårt och det har väl varit svårt hela tiden. Trots det kan man säga har han varit framgångsrik måste man ju säga. Så jag tror att det handlar väl om att liksom försöka påverka honom så mycket som möjligt. Och det är möjligt att han själv intellektuellt inser liksom det här. Och han försöker ju, man ser ju i hans egna kanaler ibland, att han liksom pratar om Biden och Harris priser på mat, hur mycket de har stigit och sådär. Men man ska också komma ihåg så här att nu är det väldigt mycket fokus på Harris och det är positivt, men ändå väldigt jämnt i opinionen, ska man komma ihåg. Det är väldigt jämnt och man talar ju om någon slags förkalkning av väljarna. Att man låser sig i respektive läge och det som du nämnde, de här väljarna i mitten som man måste försöka hitta. Som strateg då, vilken retorik tror man kommer kunna vinna över de här väljarna i respektive läger? Jag tror att demokraterna tänker nog så här, att kan man behålla den här hoppfullheten, inkluderande, men addera kompetens? Det är nog sättet att gå. Och jag skulle säga att på republikanerna så är det lite tvärtom. Att liksom behålla den här trovärdigt man ändå har i ekonomi, brottsbekämpning och sådär. Men att addera till det här liksom, lite inkluderande. Och det var det man trodde att Trump skulle göra efter mordförsöket. För det fanns ett gyllene läge för honom då. Att faktiskt liksom ändra position, bli mer inkluderande. Och jag har själv tänkt tanken så här, tänk om Trump skulle berömma Harris. Han skulle kunna förändra hela spelplanen. Men någonstans är han nog väldigt, väldigt fastlåst i bilden av honom själv som kanske världens mest framgångsrika människa. Vi får väl se. Det är kanske någon som lyssnar och tar lite råd här. Ja. Båda kandidater stöttas ju av etablissemanget på olika sätt. Och vi kan lyssna på en av dem. Michelle Obama talade ju på konventet på ett tal som många bedömare tyckte mycket om. Och så här lät det då. For years, Donald Trump did everything in his power to try to make people fear us. See, his limited, narrow view of the world made him feel threatened by the existence of two hardworking, highly educated, successful people who happen to be black. I want to know, who's going to tell him that the job he's currently seeking might just be one of those black jobs? Vad betyder det att ha en sån här person på sin sida? Det betyder otroligt mycket för demokraterna och för deras möjlighet att mobilisera. Jag skulle säga att det här var faktiskt ett av de bästa talen jag någonsin har sett. Otroligt starkt och tydligt. Däremot ska man komma ihåg att USA är otroligt polariserat. Så att lika många som älskar henne finns det som har en helt annan syn och som starkt misstror henne. Så jag tror att den här typen av personer också kan liksom skapa liksom ett engagemang hos motståndarsidan. Men någonstans är det ett jämnt val. Det handlar om en handfull delstater. Och det är klart att de som mobiliserar bäst kommer att lyckas. Så jag tycker att det man ser nu på demokraterna tycker jag det är ett fokus på unga väljare och ett fokus på kvinnor. Och sen tycker jag det är intressant att Harris själv gör ingen riktigt stor affär av att hon är svart som hon kallar och kvinna och sådär, utan hon låter andra göra det.
Precis, och där såg man ju Hillary Clinton som I'm with her. Då var det själva en av kärnpunkterna i hennes kampanj också. Varför skulle det inte fungera nu, tror du? Hur resonerar strategerna? Men jag tror man resonerar sig att, det här, att väljarna är rätt smarta ändå. Det är klart att de förstår det. Har man en svart kvinnlig presidentkandidat så förstår man att det vore något väldigt stort om hon blev president. Man kanske inte själv behöver artikulera det, utan jag tror att hon tänker så här att jag ska vara liksom presidential. Jag ska visa att jag kan fatta beslut, jag kan visa att jag är kompetent. Och sen så kanske Walls får vara lite mer den här emotionella coachen som liksom skänker lite rundhet mot hennes lite mer fyrkantighet. Mm. Sen är det ju intressant också att Trump har ju använt sig av det också när det gäller Clinton, Hillary Clinton, hennes kampanj också. I'm with her, då sa han ju jag är med er. Och att det här valet handlar mycket om att identifiera sig med och tala om att jag finns till för er medelklassväljare, arbetare. Absolut, och det demokraterna nu säger är att Trump säger I am with me. Och mina miljardärskompisar. Och det är väldigt intressant, därför att det som händer nu är att demokraterna försöker ge bilden av att vi värnar de svaga, vi värnar medelklassen, och Trump värnar honom själv och miljardärskompisarna. Så det är nog ett väldigt viktigt narrativ nu, för mycket tror jag att politik handlar om vem värnar man, vad man för bevekelsegrunder. Och samtidigt så släppte ju då Trump fram så kallade vanliga amerikaner, väljare, som berättade om hur de ser de gångna åren, hur deras ekonomiska situation har försämrats och så vidare. Och skapade ju liksom ett incitament för att man ska välja honom. Alltså sakpolitiken är ju påfallande borta i den här kampanjen. Ja och nej egentligen. Så här, att om man tittar på republikanernas konvent så handlar det väldigt tydligt om de höga matpriserna, om kriminalitet. Och de här vanliga amerikanerna, vad de gjorde var att de vittnade om konsekvenserna av vad Trump ville säga var Bidens politik. Och en kommentar från Trump var så här, titta på Harris, hon pratar inte om energi, inte om fracking, inte om fråga X, Y, Z. Så att jag tror ändå att vi kommer få se mycket mer sakfrågor. Hur kommer det gå, Per Schlingmann? Jag tror fortfarande lite fördel Trump, men det är just nu. Kan ändras. Välkommen tillbaka. Tackar.